Jag skulle beskriva IS som en lugn och trygg skola för våra elever. Våra rutiner gör att eleverna vet vad som förväntas av dem från att de kommer till skolan till det att de blir hämtade av sina föräldrar. Rutinerna är lika i alla klasser på skolan. When we line up outside the classroom, it's because so you can become ready for the lesson. And our teacher waits for us to stand ready and calm. And they let us in inside the classroom with a hi, hello, good morning or good afternoon. Then we go inside the classroom and we stand behind our chairs to wait for the lesson to begin. Fridges is a continuation of the school day where we do lots of different activities with our students. It might be an opportunity for them to participate in different things they haven't done before. It might be a chance for them to do physical activities or creative sessions. And we always work with the LGR 22. We look forward to watching our students grow. I think the teachers are good at communicating with the students and explaining well at the lessons, so we understand. The teachers are good at explaining properly so all of the kids can understand. Otherwise, if we don't understand, she can repeat it one more time. And she says that she can repeat as many times so we understand. För att skapa en god kommunikation och relation mellan hem och skola arbetar vi med Sunshine Calls. Vilket är att vi ringer till vårdnadshavare regelbundet och informerar hur det går för deras barn. Det känns roligt att se rektorn varje morgon och att träffa dem. Det är jätteroligt att träffa dem varje morgon. Jag tycker att läraren är bra på att lära till exempel om det är några barn som behöver extra hjälp så finns det typ extra lärare som hjälper dem. Kanske efter skolan, på tutorial eller något. Och så har vi jättesnälla fritidslärare som hjälper oss. Om vi inte har någon leka med så kanske de kommer till oss och frågar om de vill vara med något eller. Det viktigaste för de yngre barnen är att få en stadig grund i det svenska språket och att lära sig läsa, skriva och räkna. Sen introduceras det engelska språket gradvis under de yngre åren genom att barnen hör engelska talas i korridorerna och på fritids. Och genom lek och sång på både svenska och engelska. Barnen behöver inte kunna någon engelska när de börjar och det finns alltid svensktalande vuxna runt barnen. Det jag gillar i min skola är att lärarna är så snälla.